åker vi ganska nära Linnés Hammarby utanför Uppsala. Och min farfar och farmor, de hyrde Linnés Hammarby när jag var liten. Jag kommer inte ihåg det själv för jag var för liten, men jag vet att de gjorde det. Ska vi se, vi ska vara... Får se om jag känner igen huset. Jag tror det var ungefär när Linné bodde. Det kan vara samma hus, jag vet inte, för det var ju gammalt. Istället. Jag är inte riktigt säker på vilket hus han bodde med, tror jag. Här är smalt och krokigt. Men det är fint. Här kan vi se, här är nog... Det såg Linné Hammarby 1 när vi svängde in där. Om jag minns rätt så var det ett rött trehus likadant som kanske var det med det som Linné bodde i. Ett rött trehus med små rutor om jag minns rätt, så långt och lågt hus. Jag ska se om jag ser det. Jag kanske har inte sagt så här, för jag vill ta en bild också sen när vi, om vi hittar huset. Slätten. Jag tror att jag har det här. Ett stöd som det är. Men vi går åt grejen också. Så det stängs av.